μπισέξω να έχει. Ψέχω, το έχω πω πρέλα. Εβέλη, και τι είναι η πρίλη, το έχω. Η πρίλη. Jag har snackat lite om Alexanders rostmiddag. Och idag ska jag visa en video med Alex. Ja, där ska jag lägga en ny video i Alex. Då säger jag vill kontakta mig, Nico och Alex. Vi ska prata på trampolinen min och... Så det är bara mamma. Nu ska jag ha hoppa. Det är en akkurat om det är jag klarar baklänsalt utan sprätt. Jag klarar flickflack utan sprätt. Jag klarar, ja. Ha det. Ska vi se. Det är klockan 5 eller 6. Vi ska lägga den i rummen. Kan jag ska lägga ett video hos Sander kanske? Eller? Ja. Då ska vi. Jag ska till Mattias snart. Då ska jag lägga ut en video där. Man spelar Minecraft. Och så, du går till min lilla syster. Hon är lite grann. Ja, hon är ganska snäll, men har det bra. Jag går alltså i 4:e klasse och jag fyller året om 15 dagar. Okej, okay, ja. Vi ses. Okej, okay, ha det.